busschaufför. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till dagens video. Jag heter Alfra och är studie- och yrkesvägledare här på Vuxenskolan. Idag har jag nöjet att träffa Omid, en av våra nyanlända elever, som är mycket intresserad av att veta mer om yrket busschaufför. I det här samtalet kommer vi att dyka ner i vad jobbet som busschaufför innebär, vilka krav som finns för att utbilda sig och jobba med det, samt hur arbetsmarknaden och lönen ser ut här i Sverige. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår Telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej Alfra, tack så mycket för att du tar emot mig. Hej Omid, välkommen. Vad kan jag hjälpa dig med idag? Jag är intresserad av att bli busschaufför. Skulle du kunna berätta mer om det yrket och hur jag kan gå tillväga för att bli det i Sverige? Absolut. En busschaufför i Sverige ansvarar för att köra passagerare på ett säkert och bekvämt sätt. Arbetet innebär att köra enligt tidtabell på bestämda linjer, sälja och kontrollera biljetter samt informera om hållplatser. Vissa chaufförer arbetar även med beställningstrafik eller turistbussar. Vilka krav finns det för att kunna arbeta som busschaufför? För att kunna gå en utbildning till busschaufför via komvux behöver du ha fyllt 21 år, ha slutfört grundskolan eller gymnasiet och ha ett svenskt B-körkort. Du behöver också ta ett D-körkort hos Trafikverket. Hur lång är utbildningen ungefär? Det finns olika utbildningar, men vanligtvis tar det ungefär 1 år. Vad tjänar en busschaufför i genomsnitt? Medianlönen ligger runt 29 400 kronor i månaden före skatt. Det beror naturligtvis på erfarenhet och var i landet du arbetar. Hur ser arbetsmarknaden ut? Är det lätt att få jobb? Lyckligtvis är arbetsmarknaden för busschaufförer i Sverige god och förväntas bli ännu bättre de kommande åren. Det är faktiskt så att många kommuner och transportbolag aktivt söker nya medarbetare. En del erbjuder till och med betald utbildning i utbyte mot att du jobbar hos dem en viss tid efteråt. Det kan vara värt att undersöka om det finns sådana möjligheter där du bor. Oj, det låter ju jättebra. Finns det några speciella tider på dygnet som är vanligast att man jobbar? Ja, det är vanligt med skiftarbete inom bussbranschen. Det innebär att du kan behöva jobba tidiga morgnar, sena kvällar och även helger. Det är viktigt att vara beredd på det. Å andra sidan så brukar det finnas olika typer av scheman och ju mer erfarenhet du får, desto större chans har du att påverka dina arbetstider i viss mån. Finns det möjlighet till vidareutbildning eller att specialisera sig inom yrket? Absolut. Med tiden och erfarenheten kan du till exempel vidareutbilda dig till handledare för nya chaufförer, trafikledare eller till och med jobba med planering av rutter och tidtabeller. Det finns också möjligheter att specialisera sig på en viss typ av körning som till exempel turistbussar eller expressbussar med längre sträckor. Det låter väldigt intressant att det finns utvecklingsmöjligheter. Hur är det med arbetsmiljön?
Är det ett stressande jobb? Arbetsmiljön kan variera beroende på linje och tid på dygnet. Ibland kan det vara mycket trafik och många passagerare, vilket kan vara stressigt. Men de flesta bussbolag lägger stor vikt vid säkerhet och försöker skapa bra förutsättningar för sina anställda. Det är viktigt att du som chaufför kan behålla lugnet i stressiga situationer och vara bra på att hantera olika typer av människor. Vilka egenskaper är viktiga att ha för att lyckas i det här yrket? Det är viktigt att du är ansvarsfull, noggrann, tålmodig och flexibel. Du behöver också kunna hantera stressiga situationer bra och ha god förmåga att kommunicera med människor. Det är bra att veta. Tack för den extra informationen. Varsågod, Omid. Kom ihåg att det är ett viktigt och ansvarsfullt jobb som bidrar till att samhället fungerar. Om du känner att det är rätt yrke för dig så tycker jag absolut att du ska satsa på det. Jag känner mig verkligen mer säker på mitt val nu. Tack än en gång, Alfra. Lycka till med dina studier och framtida yrkesval, Omid. Tveka inte höra av dig om du har fler frågor längs vägen. Det ska jag göra. Hej då. Hej då! Kanske är du också nyfiken på det här yrket eller funderar du på en helt annan karriärväg? Oavsett vilket vill jag uppmuntra dig att ställa dina frågor i kommentarerna nedan. Om det finns något specifikt yrke du vill att jag ska prata om i en framtida video, skriv gärna det i kommentarerna också. Dina frågor och önskemål hjälper mig att skapa innehåll som är relevant för just dig. Bra jobbat nu! Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej Alfra, tack så mycket för att du tar emot mig. Hej Omid, välkommen! Vad kan jag hjälpa dig med idag? Jag är intresserad av att bli busschaufför. Skulle du kunna berätta mer om det yrket och hur jag kan gå tillväga för att bli det i Sverige? Absolut. En busschaufför i Sverige ansvarar för att köra passagerare på ett säkert och bekvämt sätt. Arbetet innebär att köra enligt tidtabell på bestämda linjer, sälja och kontrollera biljetter samt informera om hållplatser. Vissa chaufförer arbetar även med beställningstrafik eller turistbussar. Vilka krav finns det för att kunna arbeta som busschaufför? För att kunna gå en utbildning till busschaufför via komvux behöver du ha fyllt 21 år, ha slutfört grundskolan eller gymnasiet och ha ett svenskt B-körkort. Du behöver också ta ett D-körkort hos Trafikverket. Hur lång är utbildningen ungefär? Det finns olika utbildningar, men vanligtvis tar det ungefär 1 år. Vad tjänar en busschaufför i genomsnitt? Medianlönen ligger runt 29 400 kronor i månaden före skatt. Det beror naturligtvis på erfarenhet och var i landet du arbetar. Hur ser arbetsmarknaden ut? Är det lätt att få jobb? Lyckligtvis är arbetsmarknaden för busschaufförer i Sverige god och förväntas bli ännu bättre de kommande åren. Det är faktiskt så att många kommuner och transportbolag aktivt söker nya medarbetare. En del erbjuder till och med betald utbildning i utbyte mot att du jobbar hos dem en viss tid efteråt. Det kan vara värt att undersöka om det finns sådana möjligheter där du bor. Oj, det låter ju jättebra. Finns det några speciella tider på dygnet som är vanligast att man jobbar?
Ja, det är vanligt med skiftarbete inom bussbranschen. Det innebär att du kan behöva jobba tidiga morgnar, sena kvällar och även helger. Det är viktigt att vara beredd på det. Å andra sidan så brukar det finnas olika typer av scheman, och ju mer erfarenhet du får, desto större chans har du att påverka dina arbetstider i viss mån. Finns det möjlighet till vidareutbildning eller att specialisera sig inom yrket? Absolut. Med tiden och erfarenheten kan du till exempel vidareutbilda dig till handledare för nya chaufförer, trafikledare eller till och med jobba med planering av rutter och tidtabeller. Det finns också möjligheter att specialisera sig på en viss typ av körning, som till exempel turistbussar eller expressbussar med längre sträckor. Det låter väldigt intressant att det finns utvecklingsmöjligheter. Hur är det med arbetsmiljön? Är det ett stressande jobb? Arbetsmiljön kan variera beroende på linje och tid på dygnet. Ibland kan det vara mycket trafik och många passagerare, vilket kan vara stressigt. Men de flesta bussbolag lägger stor vikt vid säkerhet och försöker skapa bra förutsättningar för sina anställda. Det är viktigt att du som chaufför kan behålla lugnet i stressiga situationer och vara bra på att hantera olika typer av människor. Vilka egenskaper är viktiga att ha för att lyckas i det här yrket? Det är viktigt att du är ansvarsfull, noggrann, tålmodig och flexibel. Du behöver också kunna hantera stressiga situationer bra och ha god förmåga att kommunicera med människor. Det är bra att veta. Tack för den extra informationen. Varsågod, Omid. Kom ihåg att det är ett viktigt och ansvarsfullt jobb som bidrar till att samhället fungerar. Om du känner att det är rätt yrke för dig, så tycker jag absolut att du ska satsa på det. Jag känner mig verkligen mer säker på mitt val nu. Tack än en gång, Alfra. Lycka till med dina studier och framtida yrkesval, Omid. Tveka inte höra av dig om du har fler frågor längs vägen. Det ska jag göra. Hej då. Hej då! Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska.